ska du flytta? Så jag får mitt rum tillbaks. Jep, faktum är att för att få lite mer utrymme där inne så anlitar jag några för att köra dina kläder och möbler i en flismaskin. Kör Owens kläder och möbler genom en flismaskin. Vill du se? Det där är mitt hus! Det där är mitt riktiga hus! Oj! Snälla, nej! Det där är min lampa! Det där är min lampa på mitt bord! Min enda lampa! Oj! Varför så våldsamt? Va? Mitt bord! Jag spelar tv-spel med det bordet! Varför? Jag vet inte hur ni känner, men jag kan kolla på det här hela dagen. Morfar, vad har mitt skrivbord gjort mot dig? Oj, oj. Wow. Nej, det är mina hattar. Okay. Nej, inte hattarna! Inte hattarna! Inte hattarna! Inte hattarna! Nej, var det där min kudde? De hattarna kom ut i ett stycke. Okej, okay, men skämt åsido. Ni kommer köpa nya grejer till mig. Jo, en liten fågel viskade i mitt öra att inget av det där är dina riktiga grejer. Den dåliga nyheten är att jag tror att det är ett hål i taket. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack för det. Ja, men jag borde nog nämna att jag tror att anledningen till att takrännan var helt entäpp är för att jag såg att en stor flock fåglar har byggt bo där uppe, bara så ni vet. Ett fågelort, 3-0 fall från taket, oavgjort. Owen, det sägs att det där betyder tur. Det smakar inte som det. Fantastiskt! Helt fantastiskt! Då måste jag flytta på alla bilderna så att de inte blir förstörda. Förstår du, Blair? Förstår du hur allt du gör påverkar andra? Det måste vara min tur då! Det där är ett stort hål. Ja, det är... Det där var en stor fågel. Owen Bellamy Blatt! Jag dömer dig härmed till att arbeta i kyssbåset nere på den gamla bondgården. Två, jag var i ett kyssbås för jul. Varför slags bondgård var ett kyssbås? Vi tar in din första kompis. Jag har alltid drömt om att Owens första kyss skulle bli så här. Jag tror det är en fransk bulldog, så det kanske blir en fransk kyss. Tack så pyta och sätta oss. Jag tror att det där är en minigris. Okej. Kom hit. Sådär, ja. Oj. Grisen dansar! Jag tror jag hörde en prutt. Tungan! Är det knäppt att jag oroar mig för att djuren ska tycka att jag är dålig på att kyssas? Dags för vårt nästa djur. Och du kommer gilla den här. Det är en råtta! Får jag ge den en slängkyss? Nej, det här är din bestraffning. Det här är en skumbondegård alltså. Sådär, ja. Ja, bra vinkel. Det där var enkelt. Nästa djur ska du få kyssa med ögonbindel. Nej! Ja! Så att du känner vad det är först, okej? Okay. Okay? Kommer den bita mig? Det kommer inte bita dig. Okej. Okay. Hoppas jag. Sådär, ja. Vad är det där? Vad är det? Vad tror du att det är? En monster! En gång till. Den är inte farlig.
Vadå? Är det någon? Och visa inte att du är rädd. Och stå still. Dags att kluta. Okej. Okej. Stå still. Stå still. Det är på mitt huvud! Nej! För mer av sånt här, titta på Disney Channel.